Sådär, detta är så KFUM-gården Vidablick i Bankeryd, strax utanför Jönköping. Där ni ser långt där borta är en fotbollsplan, och på andra sidan fotbollsplan så har vi Lägbyn, där våra deltagare och besökare bor. Här har vi Stora Vidis som är, finns i visst boende, och sen så är det matsalen där. Och Vidablick är väl en av de två stora sakerna som har påverkat mig. Jag har jobbat här som teambildningsinstruktör kanske till och från sedan 2002 tror jag, mest mellan 2002 och 2005, men nu även i vår och lite däremellan, så jag har gjort lite inhopp för att det är så sjukt roligt här ute. Och den erfarenheten jag har med mig härifrån är nog en av de bästa, verkligen fundera på grupputveckling och grupppsykologi och hur människor funderar och hur människor fungerar. Det är nog en av de saker som gett mig mest på den sidan. Så sen har vi ju den här utsikten. Alltså, det finns nog få ställen som jag personligen gillar mer än den här utsikten. Alltså, tänk att jobba som instruktör här, gå upp morgonen, ta en kopp kaffe och sätta sig här. Det är schysst. Skicka gärna in en video där du visar ditt favoritställe. Gärna ditt favoritställe där du vaknar, går upp, tar en kopp kaffe och sätter dig ner och kikar på.